Hej, var är min lillebrorsa Sigge? Jag måste leta efter han. Häng med. Kom. Vi får leta efter Sigge. Sigge, var är Sigge? Är han här? Nej. Sigge! Han är inte under sängen. Han är inte. Hörru, han var bakom dörren. Kom. Han har gömt sig på jättebra ställe. Och nu, häng med. Vi måste leta ett tag. Hej, det här kommer bli jätteläskigt nu. För jag hörde något på dörren. Vi får se, kolla. Hej, jag vill inte vara här längre. Jag lyckades. Det var jättebra. Men...